Då ska vi titta på det här då, 20-25 delar. Hur kan jag förenkla det? Jag har 20. 25 delar. Talet 20 slutar på en nolla och talet 25 slutar på en femma. Så båda talen är delbara med 5. 20 delat med 5, det är lika med 4. Och 25 delat med 5, det är 5. Och här så ser jag att jag kommer till ett läge där det inte finns något tal som både delar 4 och 5. Så här får jag vara nöjd. Så 20 och 25 delar är det samma som 4 femtedelar.